Hej och välkomna tillbaka i Tjernobyl. Nu ska vi se, vi står här om jag inte är helt fel ute. Jag använder ju faktiskt min PDA idag, ja. Och då ska vi ta oss, jag vet inte vad det står där. Bustur eller hund eller något, och där också en till. Så är det uppgångar de två till? I så fall så måste vi jalla dit alltså. Så det. Men vi vet ju också, varför har jag... Det känns som jag går åt rätt håll. Fel håll. Fel håll. Jag tror inte det är värt att skjuta. Det är ju det. Visst ja, light är så. Nej, men jag gör ett försök och springer. Ska vi se vilken var spring nu då. Den var spring. Okej, den här uppgången går inte att komma ut, utan det är nästa. Okej. Ja, precis. Yes! Next level. Han frågade för att vi skulle gå till nästa nivå. Konstig människa. Fråga sådana dumheter när vi gör allt för att ta oss här. What? Här kommer jag inte långt. Nu är jag här inne igen. Då är det här kriget va? Jag måste ha... Måste jag ha förband? Ja, det måste jag. Vi tar en förbandslåda. Vi tar en stor förbandslåda med. Det brukar hjälpa. Och så tar vi ett litet förband. Och så tar vi ett förbannat förband till. Nej, jag tar ett för tredje förbannat. Sådär! Fel bössa! Nej, fel bössa! Herregud! Game over! Ja, men det är ingen fara. Vi hade last save, det är autosave, väl? Tror jag, eller? Det är när man kommer automatiskt upp. Så kommer man... Jag måste ju ta mig härifrån. Jag har ju inte ens bössan fram. Okej, det var det. Nej, den ska du inte ha fram. Och så crouch Z. Och så gör vi i ordning oss igen. Den där fördelen är att jag inte har... Det är bara att nu vet jag inte exakt vart jag ska. Och jag tror det här är militär. Så om vi PDA eller mappar spelar väl egentligen ingen roll va? Amen! Snälla, kan jag inte kolla på en karta? Jesus!
Har jag gjort dem för illa? Och hur många är de? Titta här! Det är hur många som helst! Här är en till där va? Nej, det kommer en till här. Så det här är fullständigt vansinnigt. Jag vill bara kolla på en karta. Ja, jag ser vad pilen pekar, men det säger ingenting. Ska jag dit? Varför ska jag dit? Steal the documents, haha. Jag tror vi tar en F6 här va? Oh yes, det gör vi. En sergeant var det. Sergeanta. Ja. Att det finns fler, de pratar ju, så det är ju självklart. Har jag en bättre bössa än de har? Hehehe, det var ju bra. Pistoler ska vi inte ha. Vi har en för mycket redan. 47,9. Har gott om skott i alla fall. Det är ju alltid något. Det ligger tydligen tre där inne. Men jag ser inga fiender i sak. Mat och sånt måste vi ha. 48,6. Här gäller det att tänka efter. Och här var det inte jag skulle gå i alla fall. Det märkte jag nog. Okej. Skulle vilja ha tyst på den där rackarns signalgrejen också. Och där stod du på. Och game over. Mm. Men... ska vi säga att det är den där förbaskade sirenen som gör att det är irriterande. Det kom flera efter jag hade skjutit, va? Ja, det gjorde det. Det kommer en till där. Jag kan säkert stå här i all evighet. Jag känner mig själv. Så brukar jag göra. Jag brukar aldrig gå fram och göra något om jag inte behöver. Och så tar vi och fixar till dig. Så som vi gjorde innan. Då har vi 337. F6. Det är bara att jag skulle vilja veta. Det är där. Alltså jag hade ju velat gå ut här och så gå på baksidan. Men det gick ju åt skogen med en gång. Och här kom vi upp. Där. Och han var inne i det huset. Frågan är om han skulle ta sig... Sen, det dröjer ju inte länge förrän det kommer någon. Ja, men alltså är du ute och letar efter mig så hittar du mig. Det är ju så. Jag vet ju inte hur många de... Alltså om de spånar om hela tiden eller hur de gör.
Vi är snälla nog och använder lampa dessutom. Ups, det där är något som vi ska akta oss för. Jag såg lampan där borta. Han var inne här någonstans. Var? Den kåken. Okej, jag klarar mig hit. F6. Det var en kille inne i den här byggnaden. Det går ju fortare att gå om man har... om man står där. Vita punkterna måste ju vara, alltså den skarpa vita punkten är ju jag, men de där som är andra vita punkter, det är ju folk som inte lever längre. Och det ska ju finnas röda. Den här sirenen är jag ju, vad jag tycker illa om den. Vi ska ta en sån lite snabbt. Jag ser att det går uppåt lite. Det är inne i den kåken. Tänkte se om det finns någon väg in här. Man kan inte bara hoppa in här, va? De är ju här borta. Det är ju alltså militär operation. Okej, jag har kommit hit. Är de där ute? Åh, herregud. Det är hur många som helst. Här får vi nog ta dem när de kommer, tror jag. Om de kommer. Jag är i närheten av dokumenten också. Som sagt, inga röda pluttar. Var kan dokumenten vara då? Nästa våning förstås. Självklarheten. Det är ju alltid så. Såklart. Det är en våning till. Nej, det, jo, det är det. Okej. Om jag bara kunde få slut på den där sirenen. Inte här heller. Den skulle vara där då i så fall. Och det är den inte.
Var kom han ifrån? Träffade jag honom? Ja. Oj! Någon stängde av sirenen. Då F6ar vi på den direkt. Du vet, de kommer upp för trapporna. Alltså det är ett AI de har i det här spelet är ju märkvärdigt bra. De gör en liten... Nej, det finns en våning till. En lampa. Det brukar alltid finnas en anledning. Part 1. I told Barkeep about you. He should talk to duty guys to let you through. I suggest you go see him fast. Duty? Vad sa han att jag... Ja. Nu ska det väl finnas i PDA, eller? Yes. Take... As soon as you still take it to Barkeep. Yes. Jag skulle vilja veta vad det var som sades det sista, det som jag inte hann läsa. Take it to Barkeep. It runs 100 rads. It's located on the site of the former Rostock factory. The army is annoyed by rads. They probably survived. Okay. Right, men då har vi i alla fall hittat dokument. Ja, ah, det var inte. Okej, okay, vi har hittat dokumenten. Och F6. Så här egentligen skulle man ju göra en riktig save. Ni vet, en sån här. Save game. Och det är den. Och save. Och save. Därför att vi ska nämligen inte köra mer. Nu ska vi hitta Barkeep. Alltså det här spelet. Det är så bra. Det är så bra. Ja. Tack för att du har tittat. Jag kommer tillbaka nästa vecka. Då ska vi se om vi kan hitta Barkeep. Vi måste använda mappen. Vi måste använda PDA. Yes box. Hej då.